Jag köper inte bärt på systemet, för på nätet finns receptet min vän. Jag börjar ladda ner det till torsdags, och här sitter jag och väntar än när får vi fiber. Får vi fiber, fiber till vår glesabygd. Fiber! Göra fiber, fiber så att ölen blir brygg. Laila hon fick sans hos Orkus, Mona Lisa fick sin feja på duk, och Maria fick en liten Jesus. Vilket betyder att de måste få, där får vi fiber. Får vi fiber, får vi inte fiber någon gång. Fiber! Surfa YouTube, söka allt med fiber på sång. Jag har börjat gräva egen kabel, den som redan finns den lägger jag om. Och är det så att jag är inkapabel, kan ni besöka mig på loser.com om ni får fiber. Får ni fiber kan ni kanske hitta mig där. Fiber! För mig är det slutet på min karriär. Nu är fredag tror jag faktiskt inte genom väggen som man oftast gör. När det kopplas är jag röd om kinden. Jag reser till mig så jag tror jag dör. Då har jag fiber. Jag har fiber, halleluja, jag är bönehörd. Fiber! Är det fiber kan man under som en datanörd. Jag beställer en sån där matkasse. Jag får nog hem med min när jag har fått skägg. Och i samma stund som jag hade sagt det försvinner kabeljäveln ut ur min väg. Det har en fiber. Vad är fiber? Öppnar ut och dörr och kastar mig ut. Fiber! Där är fiber. Och det kommer ändå till slut. Man kan börja skönja luktor i mossen. Jag gör ett tryck men den är fullständigt stum. Vad som händer den får inte loss den. Vi hör ett hårt och rumpas inte är tung. Jag följer kabeln genom skogen över Ämpa och så runt en kärn.